att det ska vara slut med den brasilianska storfotbollen. Rian Laudrup. Och där är det straff, ja. Jajamensan. Solklart. I 30:e minuten av första halvlek, Rian Laudrup. Solklart. Hopp. Laudrup. Klarar det mesta. Klarar spelat Helstrup och får tillbaka och är fri och gör mål! Ja! Och nu står hela Idraetsparken upp igen och klappar händer. Det här är en världsartist i fotbollen. I full aktion. Det var Laudrup, Laudrup, Laudrup. Risom. Flemming. Povlsen. Förbi Ricardo för en gångs skull. Och så fint lyft till, till Laudrup! Reser sig hela stadion. Flemming, Povlsen snor sig förbi. All bevakning. Elstrup. Laudrup till Henrik Larsen som plötsligt är i anfallsposition. Och där är fyran! Och det är inte klokt! Mål! Lars Olsen tar emot passningen från Henrik Larsen. John Larsen. Edo, där är matchen slut för Gunnar Erik Fredriksson. Danmark har vunnit matchen med 4-0.